Stina I get that a lot. Hallå? Varför folk Hallå? Nu är det på gång igen. Vadå? Nej. Löken kommer. Åh, kolla snippbaken. Åh, snyggt. Åh, kolla snippbaken. Shit, att vi ska fixa baket skärmkropp. Var ska vi nu? Är det ner? Nej, in här. Höger. Ja. Vänster. Blair Project. Rakt fram. Vad är det? Man går i mörkret. Åh, kolla så snygg. Den här ska ju lätt bli. Nej, det ska inte passa. Vi är på väg till tvättstugan och ska hämta tvätt. Exakt. Kolla, jag gillar att han sätter lite streck så i kinden. Oh my god. What's this? Hatkors. Är inte det så? Hatkors. Hatkors. Men hak heter det väl? Hatkors heter det. Hak. Nej, hakkors. Hat. Jag har aldrig sagt hatkors. Aldrig hak. Givetvis symbol från början. Alltså. Ja, de är lite vandrat åt andra hållet. Nu ska jag ha någonting här hemma. Och kolla. Bara. Ja, men Elin. Ja, det är Tvätttumlare. Har du aldrig varit här? Jo. Jag har varit flera gånger faktiskt. Ja, det har. Åh, en liten pistol. Jag blir så stor. Yay. Jag vet inte vilken jag ska ha som... Kanske ska ha den här. Kolla den här så fin, så söt. Ja. Att nya Twitter. Bild. Nej, han har utan Twitter. Har du lovat? Nej, ska vi zooma in lite här, va? Vad är det som är så fin och söta? Justin. Bilder på Elins mobil. Va? Kolla, han är så söt. Det var efter han hade badat. Nej, inte han hade haft någon tröja på sig. Nej, men. Jag gillar när han har mössa på sig. Kolla här, du måste kolla här. Kolla hur fin han har mössa på sig. Han har alltid den gråa mössan. Jag gillar den gråa mössan. Kolla här. Kolla. Yay. Alltså vänta, du måste filma det här nu. Så snyggt. Nej, var det min Mimmi? Det är min Mimmi på. Nej, jag har också en. Fast jag har med rosa. Du fick 2, jag fick 1. Ja. Pluppar. Fräscht. De är så sjukt fula de här skorna. Jag fattar inte vad hela alla världen har. Ska du inte stänga? Nej. Va? Jag vet. Spring. Du ser det här alltså. Okej. Går. Va, vilka? Vilka som går? Du får ju filma han. Ja, det är det vi ska göra. Jag filmar. Det kommer nästa med din film.